Okej, bra att ni hittade hit. Det blir ju lite olika rum då och då här som ni märker. Men allting ska vara uppdaterat i TimeEdit. Så idag kommer vi att prata det allra sista om felupptäckande koder. Och sen så kommer vi gå in till dess stora användning i, det här, i den här kursen. Och det är för återsändningsprotokoll som kallas för ARQ. Men vi börjar med en väldigt, väldigt kort repetition. Vi pratade om felrättande koder och koder är ett sätt att lägga in checkbitar i, man tar informationsbitar, det är data som man ska skicka över en kanal och så lägger man till kontrollbitar till det här datat och så skickas det över kanalen. Och kontrollbitarna gör det möjligt för mottagaren att upptäcka fel och i vissa fall också rätta fel. Vi har koncentrerat oss på att upptäcka fel i den här kursen och jag tror inte vi kommer att prata så mycket om felkorrigering utan mest feldetektering just nu. Men man kan i vissa lägen också rätta fel. Men hur som helst, vi koncentrerar oss på att upptäcka fel. Och när man har upptäckt fel så kan man ju då agera som mottagare då, till exempel att begära att data skickas en gång till. Och när man väl har tagit emot data som man inte kan detektera några fel i, då har man åtminstone en viss säkerhet i att det datat är felfritt. Och då skickar man det vidare så att säga. Så det är själva syftet med det hela. Mer konkret, hur går det här till? Jo, man har några data som ska skicka. Vi har några informationsbitar här. Och så skickar man det genom en kodare, en blockkodare. Och blockkodaren har två parametrar, N och K. Och K är antalet inbitar och N är antalet utbitar. Och antalet utbitar är alltid större än antalet inbitar. Så N är ett tal som är större eller lika med K. Och de här bitarna kallas för kodbitar eller kodade bitar. Och sen så kan man kalla det här för ett informationsblock eller ett informationsord om man vill. Och det här som ett kodblock eller ett kodord om man vill. Koden är mängden av alla möjliga utvektorer här. Okay. Och i och med att det finns k-bitar som går in så är antalet möjliga insignaler är 2 uppe till k. Vilket gör att möjliga utsignaler är också 2 uppe till k. Vi har en 1-1-mappning mellan informationsbitar och kodord. Det vill säga samma informationsmönster genererar inte olika informationsmönster genererar olika kodord. Och olika kodord hör till olika informationsbitar. Kodtakten är kvoten mellan K och N och det kan tolkas som antalet informationsbitar per kodad bit. Och det är någonting som vi normalt vill hålla högt för att inte introducera en massa extra bitar här jämfört med vad vi egentligen ville skicka. Och det kallas på svenska kallas det här för kodtakt. En systematisk kod är ett specialfall av detta där kodordet har en speciell struktur, nämligen att de första k-bitarna i kodordet är också informationsbitarna. Och sen så har vi renodlade kontrollbitar på slutet här. Och i och med att vi har k-bitar här så antalet kontrollbitar blir då n minus k för att hela vektorn ska ha längd n. Så här ser vi då att om de här kontrollbitarna behöver ju för att kunna detektera fel vid mottagaren. Men å andra sidan så bär de i sig ingen extra information. Så de här blir ju normalt hålla ganska få tal jämfört med hur många som vi har här. Så för felrättande koder som används i praktiken på internet till exempel så kan det här vara väldigt stort. Det kan vara 1500 bytes, alltså ja, 1500 gånger 8 bitar här och så kanske det här är bara 32 eller 16 bitar eller någonting sånt. Så det är en väldigt stor skillnad i det där då. Vilket är bra för effektiviteten här. Sen så när det gäller att karaktärisera kvaliteten hos felrättande koder, så vad vill vi göra med felrättande koder? Jo, vi vill upptäcka fel. Nu är det så tyvärr att felrättande koder är inte perfekta så de kan inte upptäcka alla möjliga fel som kan uppstå. Utan vad vi får försöka hoppas på det är att vår felrättande kod kan rätta så många som möjligt. Och framförallt
egentligen vad vi vill ut efter, det är att vi ska rätta de vanliga felmönstren som vi får över en kanal. Och typiskt sett så är det så att felen som uppstår på en kanal i ett kodord, det är vanligare att det blir få fel än många fel. Det vill säga det vanligaste felmönstret är något, att det är fel i en bit. Det näst vanligaste är att det är fel i två bitar och så vidare. Så vad vi ofta designar koder för, det är att de ska kunna hitta ett fåtal fel i en kod eller i ett skickat kodord. Och en viktig parameter då är någonting som kallas för minsta avståndet som vi kommer till alldeles strax. Men för att förstå vad avstånd är när vi pratar om binära vektorer så pratar vi om Hamming-avstånd och Hamming-vikter. Så att Hamming-vikten kan vi se som längden utav en binär vektor. Och det är helt enkelt antalet ettor i den binära vektorn. Okay. Väldigt enkelt. Och har vi då ett sätt att mäta längd på så kan vi mäta avstånd genom att ta skillnaden mellan två stycken vektorer och mäta dess längd. Så att Hamming-avståndet mellan U och V, två stycken vektorer, är antal positioner i vilka U och V har olika bitar. Och det är helt enkelt Hamming-vikten utav U plus V, där plus här är modulo 2 för att vi pratar om binära vektorer. Så att 0 och 0, 0 plus 0 är 0, 0 plus 1 är 1, 1 plus 0 är 0, 1 fortfarande, så det är bara enkelt. Men 1 plus 1 är ju då 0, för att det finns inga tvåor i det binära talsystemet. Okej, nu, minsta avståndet för en kod är en väldigt viktig parameter. Det är att vi tar två stycken olika kodord och så mäter vi avstånden mellan dem. Och så hittar vi de två kodorden som ligger närmast varann. Och avståndet de ligger från varann kallas för minsta avståndet då. Och det här minsta avståndet vill vi göra stort. Det betyder att kodorden ligger långt ifrån varann på något sätt. Och det är analogt med det kriteriet som vi har för modulation, där vi vill ha modulationspunkterna så långt ifrån varann. Så att felmönstret som vi har här motsvaras utav brus kan man säga när det gäller modulation. Right. Så att vad är då felmönstret? Jo, om C är det som vi skickar så tar vi emot någon binär vektor. Och det är C, det vi skickade, plus fel. Och det här felmönstret E har ettor i de positionerna där fel har uppstått. Okay. Så E här är felmönstret och det är nollor, helt nollor om det inte fel har uppstått. För då är C plus 0, det är C. Då är Y lika med C. Men i varje position där E är lika med 1 så flippar vi den biten, motsvarande bitposition i C. Oavsett om C är en 1 eller 0 i den positionen. Och det följer helt enkelt utav den här XOR-operationen. Right. Så E är det felmönster. Hur många fel är det som uppstår då i transmissionen? Jo, det är helt enkelt Hamming-vikten utav E. Ja. Och själva mottagaren är väldigt enkel, konceptuellt väldigt enkel. Så vad den gör, den tar emot den här vektorn Y. Och så ska jag från Y lista ut om fel har uppstått eller inte. Och mottagaren vet att det har skickats något kodord. Inte vilket, men något kodord. Och så att om Y är något kodord, då säger vi att nej, men det här verkar okej. Okay. Om det som vi tar emot inte är ett kodord, då vet vi helt säkert att något fel har uppstått. Right? Om Y inte är ett kodord, och det är bara kodord som skickas, betyder då alltså att någonting har gått snett. Om Y däremot är ett kodord, så tror vi att saker och ting är rätt. Behöver inte nödvändigtvis vara så, för att C plus E skulle kunna vara ett kodord. Right. Även om E inte är noll. Okej, okay. Så mottagaren säger att inga fel har uppstått om det mottagna mönstret är ett kodord. Okay. Och för en kod med ett minsta avstånd D-min så kan vi rätta alla felmönster som har en Hamming-vikt som är mindre än D-min. Okay. Och det är helt enkelt så att om vi har ett kodord och vi flyttar oss Hamming-avståndet från felet, Hamming-avståndet, om vi flyttar oss från kodordet, så antalet steg vi kan flytta oss från kodordet ges utav Hamming-vikten för felmönstret.
Och om vi aldrig kan hitta ett annat kodord inom den sfären, då är allting lugnt. För då kan vi inte hitta, då kan C plus E aldrig bli ett kodord. Så att om C är det skickade kodordet, då säger vi att E är upptäckningsbart eller detekterbart om och endast om C plus E inte är ett kodord. Och det här ska gälla för alla C i koden. Kanske, det var lite dåligt skrivet här. Jag ska försöka rätta det i bilden här. Så man tar, om man vill kolla E, är det upptäckningsbart eller inte? Vad gör man då? Jo, då tar man alla kodord i C och lägger på E och kontrollerar för varje sån summa här. Är det ett kodord eller inte? Är det så att inget av de här är ett kodord, då betyder det att E kan vi alltid upptäcka. Det var lite kanske lite slarvigt förklarat. Är det klart? Eller är det oklart? Oklart. All right. Vi skickar kodord. Right. Om jag vill testa om E är ett felmönster, om det är upptäckningsbart eller inte. Vad ska jag göra då? Jo, då tittar jag för alla möjliga kodord. Alla i hela koden. Så hittar jag summan mellan det kodordet och E. Och det är ett möjligt mottaget mönster då, om E är felet som vi har uppstått på kanalen. Vi vet ju inte vilket C vi har skickat, vi kan skicka vilket som helst. Men om det visar sig att alla de mottagna mönstren, Y är alltid C plus E. Så att om E är fixt och vi varierar alla C så får vi alla Y. Om inget av de där Y:na är ett kodord så kommer vi aldrig att acceptera det som en felfri transmission. All right. Så en gång till. Vi varierar alla C, plusar på E. Är det så att inget är ett kodord, då är E upptäckningsbart. Klarar det? Ja. Man får hem och titta lite på det där om inte annars. Så det här gäller generellt då. Så det här kan vi alltid göra. Men om vi ett enkelt test här, om vi vet minsta avståndet, så kan vi upptäcka alla felmönster som har en vikt som är mindre än D-min. För att är det på det sättet så kommer det här aldrig att vara ett kodord. Då följer jag geometrin då. Men det är tack och lov så att även om vi kan upptäcka otroligt många andra felmönster där Hammingvikten också är större än D-min, men det finns alltid något felmönster med vikt D-min som inte är upptäckningsbart. Så vi kan inte garantera någonting längre. Ja. Så att, men i alla fall, hur som helst, vad vi vill ha, som vi säger att en bra kod är, den ska följa följande egenskaper. Den ska ha högt minsta avstånd, hög takt, det är viktigt. Och sen så kanske en lika viktigt eller ännu viktigare, det är att man ska kunna göra kodning och avkodning väldigt enkelt. Det får inte vara komplicerat att göra det. För tänk att det här ska vi göra på varje paket som vi skickar. Så det arbete som det är för att koda här får inte vara stort. Det måste vara väldigt, väldigt lätt att göra det. Annars så kommer det dra mycket energi och så vidare. Eller behöver kraftfulla processorer och någonting sånt här. Så det är någonting som vi inte vill. Ja. Och sen så ska den ha då förmåga att upptäcka väldigt många felmönster. Och det brukar ibland kallas för error coverage. Okay. Om man säger att en kod har ett högt error coverage betyder att den kan upptäcka många felmönster. Ja, vanliga koder då. Vilka är det? Det finns singelparitetscheckkoder, internet checksum och cyclic redundancy checkcodes. Och det är de tre som vi kommer titta på här i kursen. Så finns det en uppsjö andra saker då. Men de här är kanske de allra vanligaste. Så nu kommer vi gå igenom dem lite snabbt då. För att ni kommer att öva lite på det här på övningarna då. Och principen kring felrättande koder är förhoppningsvis klar här. Man helt enkelt tittar på det mottagna mönstret. Kollar om det är en kod eller inte, ett kodord eller inte. Och det bestämmer om vi accepterar det här eller inte. Right.
Enkel paritetscheckkoder är väldigt enkel. Man tar en bitmönster av godtycklig längd, den längden som man ska koda. Och sen så lägger man till en kontrollbit. En endaste pyttekontrollbit då. Och den kontrollbiten är summan utav alla informationsbitar, modulo 2. Och summan utav alla informationsbitar, det är 1 om det är ett udda antal ettor i informationsbitarna. Och den är 0 om det är ett jämnt antal bitar, ettor i informationsbitarna. Och då kodordet som vi har är ju alla informationsbitar plus kodbiten. Förlåt, paritetsbiten. Vilket gör att det här kodordet här, den första bitarna här, första summan här är precis pariteten. Så pariteten plus pariteten är alltid 0. Så man kan säga så här att kodord har alltid ett jämnt antal ettor i sig. Så det är en egenskap som man utnyttjar i mottagaren då. Så du behöver bara kolla då och räkna antalet ettor i bitmönster som vi har tagit emot. Är det ett jämnt antal så säger vi okej, det här verkar schysst. Är det ett udda antal så vet vi att någonting har gått på tok. Helt säkert. Så återigen, vi kan med om det är ett udda antal så vet vi att det har gått någonting fel. Det omvända gäller inte, det vill säga att om det är ett jämnt antal så kan vi inte med 100% säkerhet säga att allting är okej. Kodtakten, vad är det? Ja, det är antalet informationsbitar som är k delat med antalet kodade bitar och det var ju k plus 1. Så en ganska hög takt om k är stort. Minsta avståndet är 2. Och varför då? Jo, för att om jag tar ett kodord så vet vi att det är ett jämnt antal ettor i den. Och tar jag det kodordet och flippar 2 stycken nollor till exempel så får jag ett jämnt antal ettor igen. Och det är ett nytt kodord. Så minsta avståndet är 2 här. Flippar jag bara en bit så får jag ett udda antal ettor. Och då är det inte ett kodord. Okay. Minsta avståndet är 2. Hur många fel kan vi rätta då? Hur många fel kan vi upptäcka? Minsta avståndet är 2. Hur många fel kan vi upptäcka? Det är inte 0, va? Okay. Så frågan är det 1 eller 2? 3 låter orimligt. Så att, är det uteslutningsmetoden? 1 eller 2? 1, precis va? För gör man 2 fel så kan vi gå från ett jämnt antal ettor till ett jämnt antal ettor. Ett nytt kodord. Okay. Så D-min minus 1 är antalet fel vi kan garanterat hitta. Men vi ser så att, det står ju här till och med, alla enkelfel kan vi hitta. Men vi kan också hitta hälften av alla fel som kan uppstå. Nämligen de som har ett udda antal fel i sig. Så när man har D-min lika med 2 här så tänker man det här var riktigt usel kod. Men den kan faktiskt hitta hälften av alla felmönster som kan uppstå. Och framförallt så kan ni hitta alla enkelfel. Och enkelfel är de mest sannolika då. Dubbelfel kommer sen och de kan vi inte hitta. Så att man kan säga så att den här koden är otroligt enkel. Väldigt hög takt. Och kan hitta alla enkelfel. Så det här funkar väldigt bra om dubbelfel är nästan omöjligt att uppstå. Så att det betyder att om felsannolikheten är väldigt, väldigt låg så är det här en bra kod. För den hittar de enkelfelen då. Är ni med? Right. Så det enklast möjliga och inte så dåligt när felsannolikheten är låg. Är felsannolikheten högre, ingen bra grej. För då finns det många felmönster som vi kommer släppa igenom. Och släppa igenom ett felmönster, det är snudd på katastrofalt. Det får vi inte göra. Frågor? Ja? Ja, fel. Så frågan är, var kommer det här felmönstret ifrån? Jo,
när vi transmitterar de här bitarna så använder ju någon modulationsform av något slag, då PAM eller vad det nu kan vara då. Och så fort det modulatorn vid mottagaren spottar ut sig fel bitar så kan det här felmönstret uppstå. Och det uppstår på grund av brus på kanalen. Så beroende på brusets realiseringar så får vi en felvektor E. Vars positioner kan variera då. Nej. Utan om man tänker, jag tror jag får rita upp det. Så vi har det här data som vi vill skicka, informationsbitar. Och så hade vi den här NK-blockkoden. Och då får vi ut ett kodord. Och vilket kodord vi får beror på vilka informationsbitar vi har. Sen skickar vi det här med, ja, säg PAM eller vår favoritmodulationsform, vad det nu må vara. Och så läggs det på lite brus här. Och sen så har vi på mottagaren då, någon typ av demodulator. Någon typ av mottagare, kanske minsta avståndets mottagare eller någonting sånt. Och utifrån här så får vi då ett bitmönster som vi kallar för Y. Och om inga fel har uppstått så är Y lika med C. Och fel, när det uppstår det? Jo, det uppstår när bruset är för stort, råkar bli för stort då. Det är ju slumpmässigt, så det är lite slumpmässiga fel då. Så från här till hit så kan vi ersätta det här med rent logiskt med någonting som ser ut så här. Där in är fortfarande C, ut är Y och där vi adderar på vårt felmönster. Och det här är då modulo 2 addition. Ja, precis. Och det vi har pratat här nu då, det är liksom vilka av de här kan vi upptäcka? Okay. Och upptäcker gör vi genom att skicka Y genom samma NK. Ja. Om det här nu är en systematisk kod så har vi data först plus paritetsbitarna här. Och då tar man datadelen och skickar den genom här och så får vi ut vilka paritetsbitar vi skulle ha här då. Och så jämför man de paritetsbitarna med de paritetsbitarna som man har tagit emot. Är de samma så är det ett kodord, är de inte samma så är det inte ett kodord. Så det är det här med systematiska demuxen och muxen och allting sånt. Okej. Okay. Så när vi hade så här, när vi la till bara här, alltså med enkelparitetskoden så lägger vi till bara en kontrollbit här. Som gör att det här har ett jämnt antal ettor i sig. Och vid mottagaren här så behöver jag bara titta på det här bitmönstret och säga så här, har ett jämnt antal ettor i sig? Ja, då är det ett kodord. Har ett udda antal ettor i sig och man vet att man skickade ett jämnt antal ettor här, ja, då måste något fel ha uppstått. Okay. Så det är själva tanken. Right. Är det nu så att man har en kanal här där det uppstår massor med fel på, eller ganska hög sannolikhet att det står fel på, då kan de här bitfelsmönstren ibland ha ett jämnt antal ettor i sig. Det kan vara dubbelfel, eller fyrdubbelfel, eller sexdubbelfel och så vidare. Alla sådana fel kommer inte att upptäckas av en paritetscheckmottagare. För då, om det är ett jämnt antal här, ett jämnt antal fel här, ett jämnt antal ettor här. Okej, okay, och det går inte att upptäcka. Vi kan bara upptäcka ett udda antal fel. Right, så vad gör vi då? Jo, då använder vi någonting som är bättre och det som är lite bättre än en paritetscheck, eller ganska mycket bättre än en paritetscheck, är någonting som kallas för internet checksum och det är lite, det tillhör förstås en klass av större koder, men den här är speciellt intressant för den används då på ja, internet. Och den används för felupptäckning i TCP och UDP.
Och även i IP-version 4 så har man en sån här internet checksum på headern för att kolla att headern är okej. Okay. Så funkar med bitar av vilken längd K som helst. Och vad man gör då, det är att man först delar in informationsbitarna i block om 16 bitar var. Är det inte så att det går ett jämnt antal 16 bitar här, så lägger man till lite nollor på slutet. Lägger på lite noll, det spelar inte så stor roll. Sen så adderar man alla de här blocken där man tolkar varje block som en 16-bitars heltal. Och sen så tar man, då får man ju ett tal som kanske är mer än 16 bitar, eller hur? Om man tar 16-bitars tal och adderar dem på varandra, så kan de växa till att vara större än 16, vad som ryms inom 16 bitar. Så man gör det här modul och 2 upp till 16 minus 1, eller i hexadecimalt 4f. Här då. Och då får man tillbaka ett 16-bitars ord. Och när man väl har gjort det så hittar man 16 paritetsbitar genom att negera de bitarna som är kvar. Alltså negera bitarna i summan här. Och paritetsbitarna är då summan utav alla delblock, modulo FFFF plus modulo plus addition utav FFF. Så det, den här sista här flippar alla bitarna i den 16-bitars mönstret som vi fick här. Ni vet, F här är ju 15, så det är 4 stycken ettor på raken. Så det här är bara ettor i det här mönstret. Modulo plus ettor, så för varje etta så flippar vi motsvarande position. Okej, okay, och kodordet är helt enkelt data som vi skickade plus de här paritetbitarna. Och sen så tittar man på den, så har ju den internetchecksumma 0 också. Av samma logik som vi hade i paritetsbits exemplet här. Men jag går inte igenom det. Men det är enkelt att kolla då att D och P, där P beräknas så här, har internetchecksumma 0. Ni kommer att göra det här på övningarna också, för att gå igenom det. Och här så är ett exempel uträknat. Jag går inte igenom det, men om man tittar på det så ser man här på slutet då att D plus P och internetchecksumma 0. Det är bara att gå igenom. Så det här är ju då en bättre metod än singelparitet. Men det finns även bättre felupptäckande koder än dessa. Och det är så kallade CRCR, eller cyclic redundancy check codes. Då kommer jag gå igenom det här väldigt snabbt. Ni kommer nu räkna det här på övningarna då, så att jag ger bara en liten ska vi säga, överblick, utan att anta att det är speciellt begripligt. Jag hoppas ni tål det. Men tanken är helt enkelt då att man har, det här bygger på att man har binära polynom som man delar med varandra, och så hittar man paritetsbitarna som resten av den här polynomdivisionen. Det är det går ut på. Så om man har ett binärt polynom, det betyder att om x här är variabeln, så är koefficienterna framför variablerna binära tal. Okay. Ett binärt polynom med en viss gradtal, n minus 1, kan representera då ett n-bitars bitmönster. Så att ett binärt polynom är precis samma sak som en binär vektor, en annan representation av detta. Tar vi då x upp till m gånger det här polynomet, så betyder det bara att vi skiftar. Det är samma sak som att lägga till m stycken nollor i slutet på motsvarande bitmönster. Skiftar bara polynomet till vänster. Och så lägger till lite nollor till höger. Där. Addition mellan polynom och så vidare, det sker modulo 2. Så att två polynom plus varandra, då lägger vi, tar vi varje koefficient och adderar dem modulo 2. Precis som vi gjorde med binära vektorer förut. Right. Har vi då polynom, så kan vi dividera dem med varann. Det är ju något som man roar sig med ibland. Och
varför vi roar oss med det här just nu då, det är för att vi använder det för att hitta våra paritetsbitar, de bitarna som vi ska lägga till kod, till informationsbitarna för att skicka över kanal. Och en sån här CRC bestäms utav ett polynom G. Det är det som definierar polynomet. Så att om vi hade ett polynom P så kan vi skriva det som produkten mellan G och något annat polynom Q plus en rest. Så kan vi alltid göra med alla polynom. Det där kallas då på engelska för dividend och det är för divisor och det är för quotient och det är för reminder. På svenska så är det här, vad är det nu då? Det är dividend, va? Eller något? Är det så? Divisor, kvot och rest. Tror jag det. Lite osäker på det där faktiskt. Men hur som helst, vad vi är ute efter här är resten. Och resten är ett polynom som har ett gradtal som är mindre än divisorn. Det gäller alltid. Okej. Okay. Så att det här kan vi hitta, det här kan man göra för hand, men framförallt så finns det en oerhört effektiv hårdvaruimplementering utav detta. Så att det här, man tror att det här kommer vara jobbigt att beräkna, men det behövs inga CPU-er eller någonting sånt här. Det är bara lite logikkretsar, jätteenkelt. Så vi kan enkelt hitta de här resterna, givet P och G så kan vi beräkna resten väldigt effektivt i digital hårdvara. Inga problem. Och nu till CRC:erna då. Som jag sa tidigare, en CRC bestäms utav ett generatorpolynom och polynomet har ett gradtal som är n minus k. Och n är antalet bitar i kodordet och k är antalet informationsbitar. De k informationsbitarna är representerade ur ett polynom, låt oss kalla det för i. Och de n minus k checkbitarna som vi behöver lägga till här är representerad utav den resten vi får genom att dela i med g. Där vi har multiplicerat i med det här. X upphöjt till n minus k. Så det här är egentligen i. Och sen så har vi skiftat in ett n minus k nollor till höger på det. Så det är ett polynom med massa koefficienter och sen så är det några nollor på slutet. Och så delar vi det med g. Och det här kan vi göra effektivt då. Det tänker jag inte gå igenom hur man gör det i hårdvara, men ni får lita på mig att det kan man göra. Så vi kan beräkna det här R-et enkelt. Och R-et har ett gradtal som är mindre än gradtalet för D. Okay. Och gradtalet för D var ju N minus K, vilket är antalet paritetsbitar. Så kodordet vi skickar är X gånger N minus K gånger informationspolynomet plus den här resten. Och skulle vi skriva ut det i koefficientform så får vi informationsbitarna här. Första informationsbiten, bla bla bla, till den sista informationsbiten där. Och sen så går vi från xn minus k till xn minus k minus 1. Nästa potens utav x så hittar vi den första paritetsbiten här. Och här den sista paritetsbiten. Så det är en systematisk kod där man har informationsbitar först och paritetsbitar sen. Nu gick det här extremt fort. Right. Så att det, jag förstår att det känns lite suddigt just nu. Men själva grejen som jag vill försöka säga här, så kommer ni öva på hur man beräknar det här på övningarna då. Det är att det finns en effektiv hårdvaruimplementering för att beräkna resten. Och resten är precis de här paritetsbitarna som vi är ute efter. Och här är ett uträknat exempel på hur man gör det. Vi skippar det. Och så går vi och tittar på de här CRC:erna. Hur används de då? Jo, ni kommer ihåg att de bestämdes utav de här polynomerna G. Och de där finns, folk har letat efter bra polynom. Och det finns en massa sätt att göra det på som vi kommer helt ignorera här. Så vi får bara förlita oss till att någon har gjort det här och gjort ett hyggligt jobb då. Och då finns det ett antal CRC:er här och jag har tagit tre utav dem och vill ni titta på Wikipedia så kommer ni se att det finns kanske 40-50 olika sådana polynom som används i lite olika lägen. Då. Det allra enklaste, CRC1 här,
har ett polynom som definieras utav 1,1 här. Och det är helt enkelt bara vanlig paritetscheck, precis som vi gjorde innan. Så man kan se CRCR som en generalisering utav de här enkelparitetskoderna. Sen finns det en 16-bitar CRC. Det finns många 16-bitar CRC som är lite olika. Men en som heter sådär och som här är polynomet. Och det här används i de här protokollen. Jag vet inte om ni känner igen så många av de här, men blåtand känner vi kanske igen. Det är några här som jag har ingen aning om vad det är. Men det där är ett ganska vanligt protokoll. X25 också för den delen. CRC32 används i Ethernet till exempel. Så den har, det har vi redan pratat om. Finns även då i MPEG-2, lite sådana här komprimeringsformat, ett PNG bildformat. Känner igen det. Så här då kan man kolla integriteten på en bild. Är den här bilden, har den överförts korrekt då? Man kan inte kolla om bilden innehåller något otäckt, men man kan kolla om den innehåller rätt bitar. Ja. Så. Så finns det lite prestanda, vi kommer inte gå igenom det. Men man kan säga så här, CRC är mycket bättre än Internet Checksums. Som i sig är bättre än singelparitetsbitar. En fråga då. Varför, om CRC är så mycket bättre än internet checksums, varför använder man internet checksums tror ni? Prestanda, ja. Men jag sa ju att det fanns en väldigt bra hårdvaruimplementering av detta. Och det, så att egentligen så är det här precis lika snabbt som internet checksum, om det är så att man har en hårdvaruacceleration för detta. Så de här internet checksums, de här typen av beräkningarna gör man väldigt enkelt och smidigt på en generell processor. Okay. Så den funkar bra på en sån arkitektur. Är det så att man har specialhårdvara så är det här precis lika lätt. Och specialhårdvara har man ju kanske till exempel när det handlar om Ethernet-kort och sånt. De är special redan från början. Så där kan man lägga till den här CC-checken utan någon större kostnad. Medan att kolla IP-headrar och sånt där kanske ibland görs på generella datorer. Och då vill man att det ska gå hyggligt fort där också. Sen så är det också detta av historiska skäl att man började med de här checksums på den tiden när man var väldigt begränsad i vad hårdvaran kunde göra. Right, och nu får vi leva med det. Right. Så jag tänkte stanna där när det gäller felrättande koder, vad som finns. Och sen så nu ska vi gå över till att titta på protokoll som använder dem. Men det som jag vill att ni ska ta med er idag då, det är förutom de generella egenskaperna, hur det funkar i stort. När det gäller de tre klasserna utav felrättande koder, eller felupptäckande koder vi har tittat på. Singelparitet, internet checksum och CRC. Så är de i prestandaordning. Single check sämst, internet checksum mitt emellan, CRC bäst. I termer av komplexitet så är det ungefär i samma ordning. Men det beror lite på om man har specialhårdvara eller inte. Internet checksum gör sig ganska enkelt på generell hårdvara, medan CRC är lite knöligare där. Så ska man ha bra effektivitet för CRC så ska man ha specialhårdvara. Den specialhårdvaran är i sig väldigt enkel. Frågor? Nej, det är oftast lågnivå grejer, så det är lite logik. Alltså man har ju, det är bara en XOR-grind med massa liksom insignaler, så det är otroligt enkelt. Så det gör man. Ofta så är det ju så när man skriver och läser från minnen så ingår det paritetscheckar där i hårdvaran. Fler frågor? Nej, okej. Men då ska vi komma till användning här då. Så om ni kommer ihåg det här med protokoll och så vidare.
protokoll, lager, tjänster och så vidare. Så om vi har två stycken protokoll, ett protokolllager här, så har vi någon process som går på ena sidan utav nätet eller på en sida utav på en sida, och sen så finns det en annan process på en annan sida, och de här två processerna kommunicerar med varann genom att utbyta PDU:er, protocol data units. Och är det på lager 1+1 så är de här PDU:erna 1+1 PDU:er. Det gör man då i praktiken genom att skicka de här PDU:erna genom att använda tjänsterna i lagret som ligger under. Och i lagret under så finns det ju då lager 1 ligger under lager 1+1. Så här finns det också två stycken processer som snurrar. Och den här PDU:n då, som var en protokolldata unit på den här nivån, är en service data unit på den här nivån. Så det här är payload för lager 1. Det här är det data som ska skickas. Tänk informationsbitar som vi pratade om för några sekunder sedan för det här lagret. Och vad den här man typiskt sett gör då, det är att man lägger payload här och så lägger man till kontrollinformation, och det kan vara många olika sätt. Bland annat då de här paritetsbitarna. Det är kontrollinformation som för att man ska kunna på mottagaren här kunna titta på det här. Titta på paritetsbitarna och säga någonting om det här är felfritt eller inte. Right. Och den här PDU:erna skickar man givetvis med lagret under, och längst ner så är det fysiska lagret som bara skickar bitar. Right. Så vad vi ska titta på här nu då, det är på hur så småningom då är hur de här två stycken enheterna kan kommunicera med varann och se till att de det data som levereras upp här är precis det data som levereras ner här. Det vill säga att det ska vara felfritt. Och så finns det andra egenskaper man vill också. Att ordningen på de här respekteras. Så att de har viss första, andra, tredje, fjärde. Så ska det vara samma ordning här. Första, andra, tredje, fjärde. Det får inte dupliceras heller. Det får inte komma liksom första, andra, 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 tredje. Det är inte heller bra. Och givetvis får det inte vara lucka då. Första, andra, fjärde. Inte heller bra. Så vad vi vill göra då, det är att leverera de här i ordning, felfritt, på bästa möjliga sätt. Och bästa möjliga sätt menas då att vi ska försöka utnyttja den tjänsten som vi har under på ett effektivt sätt för att kunna leverera en effektiv tjänst uppåt. Right. Generellt sett när det gäller tjänster så kan man karakterisera dem på många olika sätt. Om de, alltså är de bra eller dåliga, vissa egenskaper, och är de dyra eller billiga att använda och så vidare. Men man kan säga så här att ofta så ingår det ett par saker i att specificera en tjänst då. En sak är ju till exempel, tänk att vi i ett lager nu ska leverera en tjänst uppåt då. Då kan vi ju säga så här uppåt att ja, jag kan skicka dina paket, men de får inte vara för stora. Det är en viss övre gräns på det hela. Och jag skickar inte för små paket heller. Det kan vara en begränsning som jag har helt enkelt. Min lastbil rymmer inte större paket än de här. Ledsen. Och lastbilen har jag fått från lagret under. Liksom. Det kan vara en sätt. Det kan också vara sekvensering då. Ibland så säger jag så här att jag lovar att leverera de här i ordning. Eller också så säger jag så här, jag levererar dem, men jag kan inte säga om de kommer i rätt ordning eller inte. Det är också två sätt jag skulle kunna spesa en tjänst uppåt. Jag kan säga att jag garanterar att leverera dem korrekt. Eller också så säger jag så här, sorry, jag vet inte, kan vara fel. Deal with it ungefär. Men det här är billig. Liksom. Det kan finnas möjlighet att använda min tjänst då. Multiplexing, det betyder att om jag är ett lager, att jag kan serva flera kunder samtidigt. Alltså flera protokoll ovanpå, eller flera instanser av samma protokoll uppåt då. Antingen så har jag det, eller också har jag inte det. Timing, det kan säga så här att jag lovar att leverera det här. När jag får det så lovar jag att leverera inom en viss tid. Som posten till exempel. Jag lovar att leverera dagen efter,
eller går det med B-post så säger man att en till tre dagar. Det är lite olika tjänst då. Pacing betyder att jag levererar dem med en viss takt. Flow control, det kanske inte så mycket har att göra med en tjänst, men det är att vara snäll mot lagren under. Så att flow control har att göra med att om jag är en snabb sändare så kan jag helt enkelt dränka en långsam mottagare med massa paket. Så att flow control är helt enkelt att en sändare kan anpassa sin hastighet efter en mottagarens förmåga att ta emot data. Sist men inte minst är säkerhetsgarantier som man kan ge. Då finns det tre huvudgrejer, kanske fyra. Vi kommer att titta lite på det här senare då, men jag säger det väldigt, väldigt översiktligt nu då. Konfidentialitet, det betyder att ingen kan läsa paketet på vägen. Okay. Det är krypterat. I boken så kallas det för privacy, men privacy har lite en annan betydelse nu. Privacy har mer med personlig integritet att göra. Så jag kommer använda ordet konfidentialitet. Alltså att det är hemligt, meddelandet är hemligt, det är oläsbart på vägen. Integrity har inte med personlig integritet att göra, utan det har att göra med att ingen kan förvanska meddelandet på vägen. Okay, så mottagaren kan kolla att kan dels avkoda, dekryptera meddelandet, men kan även kolla om meddelandet har blivit påverkat på något sätt på vägen. Autentisering har att göra med att man kan i en kommunikation över ett osäkert nätverk kan kontrollera att sändaren är den som han eller hon hävdar att han eller hon är. Det vill säga att om vi pratar med en webbserver så kan vi vara helt säker på att det är min banks webbserver och inte någon hackares webbserver någonstans. Så det är autentisering. Så vi kommer att prata lite kort om detta på slutet av kursen. Men jag tycker vi tar en kvarts paus nu och tar upp bollen efter det.